God morgon och välkomna till denna Mexiko-vlogg. Just nu befinner vi oss i San Diego och om ett tag ska vi ta oss vidare till Mexiko. Har ni lite frukost? Ja. Nu ser vi alla snart hur är det för avfärd. Det kommer bli episkt, vi har aldrig varit i Mexiko. Nej, förlåt. Vamos a la Mexico! In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. Här är USA och där är Mexiko. Här ser vi den mexikanska gränsen. Vaggen du lite i vägen. Nu har vi passerat gränskontrollen och kommit i Mexiko. På gränsen var det inga dörrar på toaletterna, vilket var en liten udda upplevelse. Så tar de andra ut pengar. Finns det så många? Många. Nu har Baggen tagit med oss till en fiskmarknad, för sånt tycker han om. Nu går vi och letar efter en taxi för att vi ska kunna åka till stranden, men det är ingen som vill köra oss. Nej, vi är för fula. Funkord också. Vi finner en tigaffär så ni kanske ser att vi ska köpa en handduk av något slag som vi kan ligga på sen. Tom. Hur går det för dig, dummare? Jag vill ha en reaktion. Mamma, håller du i dig? Ja, det är klart som jag. Nu sitter vi av någon form av taxibuss eller något som är. Lite andra människor åker på väg till stranden. Så ser det ut. Baggen, what up? Baggen har köpt någon majsmugg. Det är mugg till bums igen. Det är majs. Majs, koll på gott. Nu har vi kommit till en restaurang med en väldigt fin utsikt. Och här ska vi äta en burrito typ, tror jag det var. Det var väldigt mycket som man orkar inte riktigt äta upp. Nu har vi ätit en väldigt god burrito och Axel har sabbat sitt, vad heter det? Jag har sabbat det. Nyårslöfte, vad var ditt löfte? 2020 skulle inte high-fiva en enda människa. Vad händer nu? Nu high-fivar jag. Albin. Det är hemskt. Han bara sträckte fram handen och jag bara smack.
nu. Vi har kollat på middagen och så har vi slått oss ner på stranden här. Vi ska sitta bara en liten tag. Nu har vi varit på stranden en liten stund och är på väg till den där lilla, jag vet inte vad det heter, det är samma som busstaxi eller nu någonting. Och ska nog åka tillbaka till staden igen typ. Nu ser Albin hoppat in här i taxin, men resten av familjen är där borta på andra sidan. Det ska gå hur som helst. Vi har checkat in på hotellet och varit här kanske en liten stund. Men nu ska vi ta en Uber. In till... Nu ska vi ta en Uber in till huvudgatan igen, för vi orkar inte gå. Nu åker vi i taxi och vi är 5 personer. Lite för liten bil så jag får ligga i knäna. Vi på något ställe av något slag. Det ser ut som att han inte hade slut på det. Nej. Nu går vi här på, alltså, min kamera. Oj. Nu går vi här på HD. Nu går vi här på huvudgatan. Och jag vet inte om vi ska äta någonstans. Vad fan är det? Jag är typ på en majskolv, men vad är det? Har du pengar, pappa? Ja. Det var här vi var åt förut. Eller det vacken Ica. Hej, mams. Fin. Yes. Yes. Säg bara jag till allt, pappa. Nu har vi ätit tacos Albin äter fortfarande, för han äter ganska långsamt. Och ska gå och ta en nyckel eller något någonstans. Har vi mat för chips eller något då? Nu får jag en mataffär här i Mexiko. Ta en sån här muffin. Så här gör man i Mexiko. Vill vi ha en sån här? Nej. The Yolo family is crushing the street. Run family, run! I'm alive. Nu är vi på någon barrestaurangsak. Vi fick lite cola. Och så har vi lite sån här... Ja, snyggt Hugi. Jag kan visa. Chips. Då tar man sin plastsked. Nu stödjer inte vi plastindustrin på det sättet, men man tar den ändå. Ta lite pico de gallo. Sätter händerna först. Innan. Lägger upp det här. Självklart om man har till. Lägger upp så. Och sen så bara man mördar i sig.
Shit, det var coolt. Var lite stalt fången. Nu sitter vi i en Uber och är på väg tillbaka till hotellet. Hamnar här baksätet helt ensam. Vi håller in. Vi kom in till dem här. Det här. Oh jäklar, varning för kant alltså. Det här är ändå en lägenhet liksom. Men jag vill typ lägga mig med en gång. Nu är vi på hotellet. Jag har klippt en vlogg. Jag har duschat. Och nu ska vi gå och lägga oss. Ses nu. God morgon och välkomna till dag 2 här i Mexiko. Nu tänkte jag dämpa rullgardinen och kolla om det är någon fin solnedgång eller något här från hotellet. Ja, det verkar inte vara någon solnedgång. Det är Albi som är ute och motionerar. Vi sitter vid en Uber idag och ska sällskap här i baksätet. Okej, nej. Ni såg Albi i morse på morgonlöperundan så att säga. Kommentar? Jo, coolt. Det var lite stelt för han som jobbade där, jobbade på hotellet var där och löpandet funkade inte först hand. Jag tror att typ sätta igång det för att jag skulle springa i 30 sekunder. Och sen såg jag mig genom den lilla rutan också, men det var lite ändå. Och nu ska vi, mamma, vart ska vi nu? Nu ska vi till Tiana Cultural Center. Snickbaggen! Axel! Du håller på att kolla mig. Är det dem? Bara små änglar bara. Är det jag? Ja, okej. Axel! Hej mamma. Nu är vi inne på någon kultur eller sak. Jag vet inte riktigt vad det var. Kolla på lite neonskyltar som ni ser. Och nu går vi och ska någon annanstans. Vi vet inte vart, vi får helt enkelt se. Här har vi fått en tacos. Här har vi någon konstig duckan. Här har vi tacos. Den här var lite, mycket lite. Den här med. Omelett, ciabatta. Ej, baggen! Nu går vi här på gatorna. Ja, det blev lite... Vi har lite trix eller något, jag vet inte vilket. Och... Jag tror vi skulle åka hem snart, men jag vet inte. Nu har vi gått runt lite här på Mexikos gator. Men ni är på väg tillbaka till USA igen. Som är typ där, här i Mexiko. Nu har vi gått igenom gränsen. Alla klarar sig förutom pappa som ännu en gång blev slumpmässigt utvald. Vi kom som en familj och nu ska vi åka och poppa eller något.